Hallå hörni, det är alltid fett bra med er. Med mig är det så bra och idag är vi på väg in i NFS Unbound alltså. Vi fortsätter där vi senast avslutade, eller nej, det gör vi inte egentligen. Vi kommer att vara i garaget, eller hur? Och vi ska ut ikväll på vår första natt, eller på första liksom stora event alltså. Nej, vi fick någon driving effects. Här, vad säger du? There's always some last minute tweaks that could help us win. Visst borde vi... Some underrides. Okej, vilken är vår snabbaste bil? Det här är vår snabbaste bil, vår Foxbody. Jag vill inte köra vår Foxbody. För er som inte vet, det som händer nu är att i söndag i NFS, det är första söndagen. Och på söndagar är de stora qualifier-eventen. Så att det är 4 stycken veckor i main storyn. Vi kommer precis köra nu första liksom söndag, första klara vecka 1 liksom. Och det kommer vi göra med ett stort sånt här qualifier event. Så att vi kommer ha ett stort event i dagens avsnitt. Och så här komma vidare spelet, vilket är fett taggad på. Alltså det känns asnice. Jag är riktigt, riktigt nyfiken på vad som kommer hända. Jag funderar bara på hur vi ska... Ska vi kolla hur mycket det kostar att uppgradera den här bilen? Ska vi köra... Det är ju lite risky att köra med den här då. A180 för 5000. 197 för 10000. Jag vet inte. Det jag har hört är att den här bilen tydligen är jättebra. Alltså det tydligen är en riktigt bra bil. Nej, vi har 77 000. Vet ni vad? Det är jättesvårt att få pengar i spelet. I alla fall nu i början. Vi kör vår snabba bilen här. Och så hoppas vi att den klarar sig. Eller hur? Visst gör vi det. Låt oss. Innan vi går ut dock. Alltså gårdagens avsnitt. Oh my god. Jag var så grinig. Jag var så tjurig. Men. Jag hade rätt. Vilket är så skönt. Jag var så orolig, jag satt och redigerade den videon. Jag bara, jag låter som världens gnälligaste människa och världens tjurigaste människa. Sen började jag läsa era kommentarer. Jag fick några tips av er. För er som inte vet vad jag snackar om. Poliserna i NFS Unbound är jättejobbiga. Och inte så här, de är svåra. För de är inte svåra. Poliserna i Need for Speed Heat tyckte jag var jättesvåra. De hade jag faktiskt problem med. Vi har inte en enda gång varit nära på att bli arresterade av poliserna i NFS Unbound. Vi har inte varit i så här, ni fattar, det har inte varit läskigt på det sättet. Men poliserna i NFS Unbound nu är jättejobbiga. Alltså de spanar framför dig. Så fort du har blivit av med polisen så får du polisen igen. Du kan vara på väg till ett race. Alltså det enda du gör, du ska bara ut och köra ett race. Du kan inte, för du hamnar en halvtimmes lång polisjakt på vägen dit. För ingenting. Helt i onödan. Och sen kommer du fram, kan enkelt köra ditt race. Och så får du 3000 spänn. Kommer ut från racet och sen en halvtimmes polisjakt igen. Ni fattar. Jag har i alla fall googlat. Jag har läst era kommentarer. Och jag har fått 2 tips av er. Ena tipset är det sjukaste. Men vi får inte använda GPSen. Vi kan inte använda GPSen i framtiden. För att när du sätter en GPS-rutt på kartan. Jag skojar inte. Säg att du sätter en GPS-rutt i ett race. Den kommer spana poliser längs GPS-rutten. Så att, alltså ni hör hur sjukt det är. Så att ifall du använder GPSen och bara okej, men åk på den här vägen. Åk på Kallegatan. Då kommer spelet spana poliser på Kallegatan. Alltså fattar ni hur sorgligt det är? Och sen andra tipset är att det finns en uppgradering. Performance? Jag vet inte. Här, Auxiliary. Vi har inte använt dem än. Det finns några mods där borta. Ni ser att de är kryssade. Vi har ingen av dem. Det finns... Kan vi använda den nu eller? Kan vi sätta på den med en gång? Impact Protection, vad heter den? Här då, Undercover Racer. Oj, vi behöver super. I alla fall, du får köpa det för 32 000. Då tar det dubbelt så lång tid för polis att se oss. Så att det kan vi i alla fall använda. Och kolla, increases a cash earned from cop races. Oh my god, den måste också skaffa. Så att de här 2 uppgraderingarna måste vi ha. Och förhoppningsvis kommer här. Increases cop reinforcement time. Det spelar ingen roll, den är onödig. Men så att de här 2 sista liksom, uppgraderingarna i alla fall. Vi behöver ha dem. Men de är ju senare i spelet, så att... Åh, gud. Men jag gjorde det. Jag gick in och googlade liksom och kollade på så här Reddit och sånt. Och jag skojar inte. I princip varannan post är hur jobbiga polisen är. Och alla säger exakt samma sak som det jag tänkte. Att det är som en hemläxa. Det är som en så här jobbig chore liksom att göra det. Så att ja. Okej. Vi i alla fall lämnar det bakom oss. Vi går vidare och sen så vet vi vad vi ska jobba med för att bli av med polisen i framtiden. Vi behöver snabbare bilar och sen fixa de här uppgraderingarna. Men, och ingen GPS. Ingen GPS alltså. Det har vi också lärt oss. Vi har fått qualifier ikväll. Lördag är det till och med. Okej. 20 000. Låt oss. Jag är nyfiken. Hur kronan då eller? Qualifier. 40 000 får vi. Okej. Plus en Land Rover som vi säkert aldrig kommer använda. All right. Är vi redo eller? Nej, nu satt vi GPS. Eller kommer det... Har vi någon polisjakt efter oss eller? Är det dag? Det är... Nej, det är dag eller? Jag vet inte. Hey kid,
whatever happens with Jasmine tonight, let's just show them what this garage is made of. Got a little present. Check your glove compartment. Lämnat med handskfacket. Baby powder. Honestly, ew. I'm afraid to ask. Trust me, kid. Make sure you apply it liberally before the race. These things can get intense. Ew. Okay, better to be safe and dry than sorry and sweaty. Fair enough. Speaking of which, I'm getting nervous. Better go powder up. Later, kid. Okej, så vi har fått baby powder som vi ska smörja in våra händer med. Okej, det här blev jättekonstigt. Jag tror att du skulle säga något såhär ascoolt. Bara såhär, okej, det är värsta stora racet ikväll. Du måste vinna. Nej, han bara, är lite baby pulver. Varsågod, smörj in dig. Alltså, så skevt. Okej, in här. Approaching meetup. Let's go, let's go. Låt oss se. Får vi någon cutscene eller någonting? Eller vad händer? Jag hoppas att vi har valt rätt bil på det. Ja, vi får cutscene. Okej, vårt första qualifier event alltså. Nej, säg det också. Jag kollar om vi kan se. Ja, ah, där är hon, Jazz. Är det hon eller? Kommer inte hon känna igen honom oss eller? Looks like she's racing, but not in her car. I mean, your car. I mean, why? Why would she swap cars? My guess? It's her chance to size you up without risking her ride. Don't let her throw you. Kommer hon kolla hit eller? Har inte hon sett oss? Jag vet inte. Känns lite så här awkward tension mellan oss med tanke på att hon har snott vår bil och backstabbat oss, men vad vet jag. Okej, ser vi henne här? Vi har Boost, Chilton. Här är hon. Är hon 19 bara? Hur gamla är vi då? Your old racing partner stole your car and is now your fiercest rival. Ja, det är rätt hårt alltså. Jasmine has brought the scene back to life and laid down the gauntlet. 3 qualifiers and 1 final race. Så det här är nummer 1 alltså. The Lakeshore Grand. You want to win, then you better be the best. Men det de sa i förra avsnittet, vi sa det. Då berättade de i alla fall att... Hon får ju pengar för hela den här qualifiern via Eric, vi ser alltså, han som hjälpte till att liksom blåsa. Och det verkar ju vara knas, för ifall hon, de lägger ner pengar, och han satsar ju pengar för att de ska vinna, för att det är liksom, allting är bara menat att de ska... Oj, det är 3 stycken race vi kommer köra. Okej, låt oss. Vi får välja bil först för att börja med första då. Vi borde upp... nej, men för sig, vi hade väl lagt 20 000 på... Vi kör Mustangen, den får... Där försvann våra 20 000 buy-in, okej. Låt oss... Vad händer här? Varför är ni i luften för? Jag klagar inte, det ser bara... Är det där bilen vi vinner alltså? Ser inte helt dum ut. Den var inte alls så ful som jag trodde den skulle vara. Jag tror alltså såhär, det var en Land Rover Defender. Jag tänkte att det var en sån här gammal pensionärsbil med lite gegga på liksom. Det här var ju någon sån här TikTok-bil alltså. Helt ärligt, tänk att ni ser någon sån här som blir stor på TikTok det senaste året. Det här är ju bilen de kör! Erkänd, qualifier continue. Okej, okay. Place first to qualify. Vi måste komma etta för att qualify. Oh. Okej, Jazz är med oss som kör en Barracuda 70. Finish, ja, nej, okej. Vi finish takes top 6 och sen finish top 3 och sen måste vi vinna sista. Okej. Okay. Så top 6 på första eventet. Jag vet inte med den, det här spelet är lite svårt. Det är inte jättelätt alltså. Men det är kul att det inte är det. Det har varit en challenge nu i början. Än vi... Där, okej. Okay. Let's go, let's go. Vi fick en bra start. Let's see what you're made of. Okej, vänta med, chilla med nitron. Okej. Kan vi, jag vill kolla hur... Hur är den i kurvor? Ja, men känns helt okej. Vad långsamma vi är. Jag gillar att jag har nitro och boost och allting. Och vi bara blir omkörda av allt och alla. Alltså, nitron i det här spelet. Inte den snabbaste man har nu. Den är väldigt nice och jag gillar det dubbla systemet. Att du har dels din vanliga nitro. Men sen också den här gula power nitron som bara... kickar igång när du kör near misses och krockar bilar och sånt, ni fattar. Okej. Okay. Men det är också en grej tydligen att ifall man typ så här, säger att vi har polisen, säger att vi ska hämta vårt safe house och vi har polisen efter oss. Eller inte polisen efter oss, men vi vill inte bli upptäckta, vi har blivit av med dem. Det man kan göra är att man kan bara köra förbi dem jättesnabbt alltså. Tydligen går det, så att man bara håller fullt ute förbi poliserna, då hinner de inte upptäcka en. Och sen det kombinerat med den här uppgraderingen jag visade innan, den här undercover racen hette. Som gör så att det tar dubbelt så lång tid för att upptäcka en. Alltså det är det man ska ha, det är då man är hemma liksom. Kom igen. Det där Jazz. Jaha, nu snackar hon skit. Vet hon om att det är vi eller? Jag vill att det ska vara någon sån här stel reunion. Kan jag krocka den? Ja, hon vet om att det är vi. You should have stayed away from the scene. Kan jag blocka den här? Vi behöver bara komma topp 6 på det här racet, men då.
Kan jag bromsa den eller? Jag vet inte. Patrol joining in. Ja, jag tror den polisen skulle mosa den i Archer Foot. Okej. Okay. Jobba på er. Vad gör jag? Vad gör jag? Nej. Den är polisen kör om oss. Sämsta kunde det vara jag tagit i mitt liv. Åh, gud. Okej. Okay. Jobba på, jobba på. Jag fick ett till tips också. Men polishelikopterna att... Nej! Vem är det? What? Varför har han bak och fram? Nej, kolla. Det är Fast and Furious igen här. Du är Fast and Furious hoppet. Let's go. Jag flaggade förbi någon men fick fram boost. Kom igen. Alltså om jag torskar det här, då är jag skäms. Jag skäms. Vi ligger i topp 6, vilket är det vi behöver. Men det finns ingen anledning för oss att torska det, vet du. Jag låg i super 1. Nej, okej, jag låg inte i super 1. Jag låg stadig 1. Nu ligger jag 2. Okej, låt oss. Kom igen. Låt oss. Jag tog bara så jag tog en så konstig kurva. Jag är inte jättevan med bilen. Jag skyller på det. Jag ska säga det i den här fall med tipset med helikoptern. Att ifall man har helikopter ovanför sig, man kan bara stänga av motorn. Då ser de inte en. Det funkar tydligen så. Man typ släcker lamporna på bilen och då ser inte de en. Så att det är en jättebra grej så man kan inte bli spottad av dem då. Okej. Åh, hon är snabb. Nej. Åh, jag såg ingenting. Jag chansade bara på att det var mållinjen framför oss. Okej, vi kommer tillbaka. Alltså, det är jättekul att spela när man racer och kör sånt här. Just eftersom det är svårt. Okej. Alright, så de blev eliminated. De åkte ut alltså. Och nu går vi upp till topp 3 som går vidare. Okej, okay, om jag får betta. Det blir V, Jazz och Justicia. Eller hur? Visst kommer bli det. Okej, okay, får bra start. Ah, vad gjorde jag med starten? Jag tabbade mig. Ja, men vi började 2 i racet. Skönt. Okej. Okay. Om man ser där till på leaderboarden ovanför oss så ser man... Oj, nu är vi i risk of elimination. Okej, okay, så man ser vilka som kommer bli eliminerade och vilka som är i risk att bli åka ut. Hallå, vad gör vi efter vi har klarat vår qualifier då? Vi kommer gå in i vecka 2 nu. Förhoppningsvis så får vi större... Vad gör hon? Varför? Okej, okay, ja. Vi ligger i alla fall 3, okej. Okay. Så länge vi inte ligger 4 eller lägre. Kom igen. Men vad gör vi? Ska vi köpa en ny bil inför nästa vecka eller? Jag vet inte, kommer vi gå upp i klass eller? För nu kör vi med A-bilar. Kommer vi... Ta fokus, jag vill inte tappa kurvan här. Okej, fortsätt. Den tredje race är klart. Kom igen. Jag kan hålla den här kurvan. Åh, nice. Den här bilen är bra alltså. Den är bra. Men jag tänker i alla fall ifall vi har 70 000 nu. Och jag har ju sparat lite på våra pengar eftersom jag vetat om att den här qualifiern kommer och vi behöver pengar för den. Men nu, vi kommer få 20 000 blir det va? För vi betalar 20 000 inträde. Så vi kommer ju komma ut med 90 000 plus en... Kan vi sälja bilar förresten? Jag har inte tänkt på det. Den här Mustangen vi har nu. Jag tycker inte om den, men den är snabb. Fattar ni vad jag menar? Men det är så här. Ifall någon frågar mig för typ 3 veckor sedan. De bara, när Need for Speed Unbound släpps, vilka bilar vill du köra? Tror ni jag hade sagt en Mustang från 90-talet? Legit, är det någon som hade sagt, jag vill köra en Mustang Foxbody? Det här är ju den fulaste Mustangen på planeten. Alltså hitta en fulare Mustang än den här. Jag utmanar det helt ärligt. För Mustangerna nu för tiden, de är snygga. Men så här, den här. Det är liksom, det är de här åren som man inte pratar om, ni vet. Det är bara, vem är som svor dem åt oss? Alltså polisen är sjuka, spelat. De är så aggressiva. Men så här, det här är liksom 70-tals Mustanger, jättesnygga. Moderna Mustanger, de är rätt nice, de har sin charm. Den här Mustangen, alltså det ser ut som... Jag vet inte. Det ser ut som en typ så här. Jag vet inte vad den ser ut som. Det ser bara inte bra ut alltså. Okej, okay, de där åkte ut. Så att nu är det... Okej, det är vi, Waru och Jazz. All right, nu måste vi vinna. Winner takes custom car. Men det tänker också. Vi får ju den här TikTok-bilen. Tänk ifall vi bara säljer den. Kan vi göra det eller? För jag vill inte åka runt den känner jag. Tabbade jag starten där igen? Det gjorde jag. Nej. My car cannot be beaten. I don't know, alltså. Jag hoppas vi får en cutscene efter vi har vunnit där. Vi kommer... Kolla vilka genia... Vad gör jag? Nej! Nej, det är två världar. Jag bara, kolla vilket genia är. Tog värsta genvägen. Tappar kontroll på bilen och ligger sist. Oh my god, jag ligger jättesist, alltså. Det här känns inte... Snälla polisen, inte nu. Inte... Jaddå. Det här känns inte bra, alltså. Okej, kom igen. Rakt sträckan, det här händer. Nej, inte in i väggen här, inte för mycket. Nej, snälla. Jag är så himla långt bakom dem. Kan jag komma ikapp där, eller? Okej, okay. jag försöker, jag vet inte. Vad händer, hur många retries har vi? Kan vi använda retry på det här? Det är ändå sista racet.
Jag vet inte. Boost. Ta hoppet så får vi... Skit alltså! Det där är taskigt. Jag tänkte ta hoppet för Nitro. Kan vi ligga bakom polisen för Nitro? Vi behöver boost alltså. Vi behöver all boost vi kan ha i världen. Kom igen. Boost. Alltså de är så långt före mig. Det är inte... Alltså kolla, de är svängt i kurvan där framme. De är ju redan... Nej, någon klocka. Okej. Okay. Ah, jag tappar för mycket fart i den här kurvan. Jag vet inte. Jag tror inte vi kommer vinna. Jazz ligger jättelångt fram alltså. Kolla! Nej! Åh nej. Nej, det är kört. Suspect why? Jag är tillbaka i lobbyn alltså. Det där är rest in peace. Jag kommer inte vinna. Det sista raksträck. Eller... Jag vill inte säga att vi kommer torska, men jag vet inte. Det enda är för lång klocka nu. Det enda är för... Alltså, var du klockade innan ni såg det? Han åkte ut på samma kurva som jag tappade mig på. Kan... Nej, det hände någonting. Vad hände nu? Jag failade, eller? Varför gjorde jag så här när vi åkte på rådäng? Måste jag köra om allting nu, eller vad händer? Eliminated. Restart. Ja. Startar jag om på den här nu? Visst gör jag det? Jag tror jag gör det. Okej. Bra start. Va? Nej! Nej! Alltså det här spelet är svårt. Jag älskar det. Det är jätteroligt. Jag tycker om när det är lite challenge. Den här kurvan dock. Vad gör jag? Varför är det så svår den här kurvan? Okej, vi ligger i alla fall inte så långt bakom. Kom igen. Vi är klart de andra två racen utan större problem. Vi måste kunna ta den här också. Men det jobbiga med det här är att det inte är så mycket... tack, han är dum. Vilken tur vi har. Han gjorde, jag vet inte vad han gjorde det. Han bara släppte förbi oss. Nej, kan jag köra här? Inte för mycket. Men det är, alltså jag känner att det är svårt att komma ikapp på den här banan. Jag vet inte när jag ska komma ikapp liksom. Kan jag komma ikapp här? Kom igen. Här kanske. Vem är det? Är det Jazz jag ligger bakom? Kan jag slipstreama Jazz för att få lite boost eller? Och så ta hoppet där. Jadå. Kolla nu. Och så ta hoppet. Slip. Men polisen igen! Det där är ju... Billboard collected. Polisen körde in i billboarden åt oss. Break 5 billboard collected. Jadå! Alltså det där är sjukt. Seriöst. Alltså hur ska jag hinna komma ikapp nu då? Final lap. Jaha. Jag försöker komma ikapp. Jag har full fart. Alltså jag kör max fart på bilen typ. Kom igen. De är precis där framme. Kom igen, det här är jazz. Okej, kom igen. För nu, kolla, nu kommer... För förra gången så spanade polisen framför oss. Den gör inte det på varv 2. Den gör bara det på... Vad gör jag? Alltså, jag hade chans att vinna. Oh my god. Det här... Grejen är, vi har ju använt en retry redan. Om vi... Jag vet inte vad som händer för vi inte klarar det. Vi måste vinna, alltså. Jag borde lagt mer pengar på vår bil. För jag måste köra så hårt för att ha en chans att vinna. Oh my god. Varför gör vår gubbe så här och grejer? Alltså vi förlorar mannen. Det var han på samma sida som oss eller? Så han lite... Han är 3 remaining. Okej, 3 restarts kvar. Kom igen. Starten är viktig. Jadå, bra start. Okej, nu ligger vi stadigt två. Okej, och sen så tar vi brett här. Ta brett. Fortsätt brett. Det är ingen fara om kör förbi oss. Vi tar kappen nu. Eller? Kan jag ramma henne? Kan jag klocka henne? Kan jag skicka henne till... Jag är så iskall alltså. Kolla på kartan vad långt bakom jag är nu. Ja, man får spela lite smutsigt det här spelet alltså. Jag skojar inte. Det är inte jättelätt där. Jag gillar det. Det är jättekul att det är svårt. Det är det. Och det är det jag menar med polisen. De är inte svåra. De är bara irriterande. Det var därför jag var så gnällig förra avsnittet. Var det någon som kommenterade bara så här, men polisen är en del av spelet. Alltså, ja, hemläxor är en del av livet också, men ingen som gillar det liksom. Eller ni fattar, alltså, så här. Nej. Okej, det där är jättejobbigt att han spanar och är som en missil på en, alltså. Kan vi... Okej, jag tror vi kommer kappa. Kolla. Jag tror någon konstig genväg. Polisen kryffar in mig på någon... Vi ligger bra till nu. Ligetta, vad hände? Han gjorde som jag gjorde första gången. Kolla, han tabbade sig kurvan. Jag har så tur. Okej, polisen låt mig vara sådär. Perfekt. Okej, nu jobbar vi. Nu är det bara hålla. Jag ska inte krocka så vinner vi racet alltså. Ta hoppet här. Okej.
No matter what they do next, jag ska vinna. Alltså låt oss. Jag är redo. TikTok-bilen kommer bli vår alltså. Den kommer bli vår. Amalody Tracer. Vad heter? Hur går det? Kommer du ihåg det? Early ages av TikTok när det var så här. I'm gonna be Winston. I'm already Tracer. Alltså det var Jesus Christ. Det var the dark days alltså. 2020 TikTok var det bästa när Panini kom. Och så här. Det var såna här deppiga weird låtar. Och Car One, 40 000 award. That is nice alltså. Vi fick achievements här. New crew. Är det för att vi klarade första qualifying eller? Warriors bil va? Sad och ful. Ingen fara alltså. Ska du fram och snacka med eller? You guys never backs down from a challenge, right? Hey, yo, yes. What's up? Long time. Yo, is that my car? Åh, yeah. Stelt. One you stole. The same night you ripped off the garage. Damn! I know you're not coming at me right now. Rydell trusted you. Yeah? Well, I never asked him to. I never needed any of that fake father shit. I can handle myself. A live stream? Let's see it. Me and you. Race right now. Winner gets the car. Yeah, let's race for pinks. Pinks? What is this, the 50s? Tess, stop filming. You kidding me? Two long-lost friends turned rivals, throwing it down in the underground over some daddy drama. A stolen car. Next thing you know, this guy takes off his shirt. It goes to blow. Someone auto-tunes this shit and bam! We're on the Breakfast Club. The Breakfast Club. Charlamagne, Bob. You know what, Pinks? I'm feeling a little generous. Charitable. You make it to the finals, you're on. Winner gets the car. If you make it. Yeah. Still two qualifiers left. Two qualifiers left. All right, so we come for bilen för vi vinner alltså. Cool. I waited 2 years. What's a few more weeks? Jag gillade att de var helt iskall när vi bara... Okej, okay, nice med livestreamen. Alright. Jag trodde det mest kändes för att såhär, developers ville vara lite såhär, how do you do, fellow kids? Defender 110 från 2015. Jag har fått de här också. Åh, Dodge Challenger. Yes, it's that baby powder. Jadå. Oh, I forgot the best part. You'll never guess who got Yaz to throw down for the car. The kid? Speedy challenged her to put the car on the line. It's ours if we beat her in the grand. Huh. No shit. She's rattled, boss. Nice. Okej, okay, men det där känns gött ändå. Okej, okay, vänta. Ska vi kolla om vi kan sälja vår All My Rides? Swap vehicle. Jag vet inte. Swap vehicle. Make your primary ride. Jag vet inte hur vi... Jag vet inte hur man gör det. Buy in 50 000. Jaha, next qualifier. Vi behöver 50 000 för next qualifier. Men jag vet inte, kan man... Är det någon som buy and sell? Okej, men vi kollar vilka bilar här har vi då. Den här Barracuda har vi ju. Select. You could buy. Nej, men vi har ju en sån här. Hur kan jag... Jag vet inte. Här då. Kan jag... Ah, vi får 13 000 för vi säljer den här. Okej. Det är ju ingenting. Vi får 23 000 för att sälja den här, men det är ändå fair enough. 25 för att sälja TikTok. Jag vill inte sälja TikTok-bilen, den här är fet. Vi kan inte sälja TikTok-mobilen, alltså kolla, den är ju bucket seats och inget tak. Det är liksom, Jesus Christ. Nej, den här är ju nice. Det är två turbos här fram också, skojar. Den är som vingar här bak. Ser ut som kommer från Star Wars eller något. Nej, den här var nice. Kolla vad låg den är också. Den här bilen har tappat all sin funktion. Tänk att det här en gång i tiden var så här respektabel Land Rover. Nu är det liksom en asfet TikTok-mobil. Okej, 30 000 för att sälja BRZ, 13 för den här, 23. Okej, okay, men jag tror vi skippar att sälja bilar. Jag känner... Eller vänta, vi kanske... Ja, men vi kollar så här, vi kollar så här. All My Rides, byta över till... Hoppa in i den här då. Hoppa in i den. Buy and sell.
23 000 för att sälja den här. Skicka iväg den. Alltså, jag är ledsen. Jag kan inte säga att det är den fulaste bilen vi har kört. Och sen så vi behåller den. Den här kan vi låta vara kvar i B-klass. För det är ändå nice. Och det här kan vara A-klass bil. Okej. Ska vi köpa en ny bil eller? Jag vet inte. Köper vi en A? Vi har 121. Vi måste köpa bil. Ja. Det är klart vi ska köpa bil, mina vänner. Vi kan inte... Vad ska vi köra? Kolla här. Vi kan köpa Eclipsen. Ska vi köra Fast and Furious eller? Den är A+. Nej, den är B-klass. Target tier. Okej, kolla. Vi behöver komma upp. Ni ser där till höger. Där borta, längst till. Där Target tier. Den här bilen är liksom så här B-klass, låg B-klass. Den... Vi behöver komma upp i A+, är det. Här är ASAPs bil, eller hur? Okej, så vi behöver komma upp i A-klass plus. Då är det ju... fördel att köpa något lite snabbare. RX7 är inte dum alltså. E46. Jag vet inte. Det är ändå så här vår första bil liksom köper när vi har pengar. Det här är ju snabb bil. Det här är ju en snabb A208 alltså. Vad kostar den här? 92. Ah, men det är jättedyrt ju. Den är ju alla våra pengar. Hur tråkigt det hade varit att köpa en G-klass. Alltså, fattar sig. Need for Speed är en G-klass. Det hade varit nedkabbad Mustang. En Porsche. Jag är inte jättesugen på Porsche. Alltså, samma sak. Jag är inte så sugen på en Proto heller. M2. Ja, men tyskt. Känner vi oss tyska? Ganska naturligt. I don't know. Kanske. Fundera på en grej. Alltså. Jag vet. Ja, hemskt. Men samtidigt kanske inte. Det är Need for Speed. Ska vi legit köpa en Golf R för 50 lax? Eller en Golf GTI är det till och med. En Golf. Och bara... Jag vet inte, bara modda upp den. Sätta på riktigt sån här riser mods. För det känns, alltså den kostar 50 000. Rätt solid pris alltså. Jag vet inte, jag bara kolla, finns det några fler? Vad har vi för någonting? Vi har, det här är Volkswagen som finns. Vi har en Beetle, vi har Golf GTI eller Golf GTI Club Sport. Så det finns ingen R. Eller köper en Volvo. Men den är jättelångsam dock. Det är det. Ni ser, den är nere på, den är på botten. B100, den är jättelångsam. Det kommer säkert kosta hur mycket som helst att uppgradera den. Vad kostar den här då? En Vulcan. 1,467. Är det någon som har en rik farsa eller morsa vi kan ringa eller? Finns det någon sån här microtransaction man kan betala det? Skojar du, vad fett att ha en Vulcan. Nej, men jag röstar på golfen. Jag är seriös alltså. Jag tycker vi köper en golf och så sätter jag på nivån på den. Jag är seriös, mina vänner. Jag är ledsen. Vi kan köpa en Nissan GT-R. Vi kan köpa en R34 Skyline. Vi gör alltid det i såna här bilspel. Vi köper alltid en Skyline. Har vi någonsin köpt en Golf som första bil? Nej. Men nu gör vi det. Jag ångrar mig redan. Nej, vad jag gjort. Okej. Låt oss se bodykits. Oj, den blev inte snyggare. Jag ångrar mig fortfarande. Ja. Nej, jag ångrar mig fortfarande. Jag ångrar mig ännu mer nu. Okej. Vi kan köra wide body för 8000. Det var inte jättemycket. Body parts. Front fenders. Men ska vi köra wide body eller? Visst gör vi det. Body kits. Eller är det fult med wide body? Nej, men det är, vi kör wide body. För det här känns som en solid första bil i ett bilspel. Vet. Det är så här. Alltså vi vill ändå. Det ska ändå vara lite. Nej. Kan vi inte måla de här tonen? Är det inte, kan vi inte lägga sådana här i ugnen? För att det ska. Det här är ju billigaste sättet att tona lyktor på. Eller hur? Ja, ifall det är någon där hemma med någon fet epa eller något. Alltså gå inte och bara langa in era lampor i ugnen. För det är, men det finns ju, det är någonting sånt man kan göra. Man behöver ju nog ha koll på vad man gör innan man gör det liksom. Nej, jag tycker om stockfronten. Den är fet. Splitter. Här är lite olika att välja på. Jag vet inte, alla ser rätt likadana ut. Jag gillar våra rods vi har nu. Headlights, hood. Motorhuvar. Nej, jag tycker vi låter det vara också. Alltså... Vi wing mirrors, finns det några... Nej, jag tycker om att de är stock. Den ska, att den ska vara moddad. Men den ska inte vara så här... Nej, jag gillar inte det. Jag tycker det var fult. Det ser så klumpig. Den blir klumpig. Jag vill inte att den ska vara klumpig. Ser jag efter vi har satt på ett wide body på 4 ton liksom. Taillights. Kan vi få tona om det? Den är brightness. Hur ser det ut? Big steps. Nice. Det där gillar jag. Det där gillar jag jättemycket alltså. Rear bumper. Ja, det där gillar jag. 1000 spänn för den här. Den var snygg. Eller Speedhunters. Och sen vinge hoppas jag att vi kan... License plates. Backgrounds. Oj. Vi kan ha... Need for Speed 2015. Need for Speed Heat. California. Jaha. Vi har Redview. Jag kommer inte ihåg vart Redview är någonstans. Fairhaven. Vilket... Det var något av ett annat Need for Speed som utspelade sig i Fairhaven. Helvitt. Det där var typ clean. Lite så här USA-plåtkänsla. Unbound-skylt.
Rockport, vilket var Rockport? Alla de här Rockport och Fairhaven och sånt, det är ju gamla Need for Speed-spel, alltså. Typ så här Most Wanted eller... Ni fattar. Här måste bara såna här plåtar. Finns det någon cool plåt man kan ha? Lite USA-plåtar. Det finns 85 stycken olika att välja på. In God we trust Alabama. My mom's my cut. Åh, jadå. Lätt. Nej, vi sparar det inte. Vi kan inte ha en japansk plåt på en tysk golf. Alltså, det är något... Vi kör bara helt kritvit. Sån här standard. Den här. Clean. Åh, är det Palace med ASAP, eller hur? Gud vad fett. Man hör en låt i bakgrunden. Okej. Avgåsrör. Stort. Vad kör vi? Så det var så här dieselutblås eller så här som riktar neråt. En sån här rackare. Ja, men gör det alltså. 1500. Spoiler. Okej, här händer det. Nu får vi se. Vad har vi? Här är stock. Här är stor vinge. Lite annorlunda vinge. Jadå! Ja, det är så fult alltså. Jag kan inte, men jag vill. Men inte nu alltså. Vi gör det sen. Det där är 2000 spänn vi lägger senare. Men jag vill alltså. Det hade varit jättekul. Okej, ride stance. Just det, vi måste byta fälgar. Sänk den här. Ja, jag kan inte göra det nu. Okej, men sätt på snygga fälgar nu då. Jag tror någon det här, alltså. Success. I don't know. Alltså, inte helt hemska, eller? Jag vet inte. Jag gjorde jag fel val, eller? Tycker ni att jag gjorde fel val här? Vi... Alltså... Jag tycker det här är en rätt solid första bil. Och vi är fortfarande 50 000. Oj, jag vill ha 70 000 på den här. Oj, vi har inte ens uppgraderat. Oh my god, nej. Jag har ju inte ens börjat uppgradera den här. Åh, jag har tappat mig. Åh, jag har tappat mig. Jag tänkte inte på det. Jag har inte ens börjat uppgradera den här. Okej, okay, 65 000 för att få i den här rackaren. Men parts då, engine parts. Snälla. Vi behöver först och främst uppgradera garaget då. Level unlocked, upgrade available kostar 50 000. Oh my god, jag har tabbat mig. Vi hade en bil som var 207 eller vad det var. Nu är vi på B134, alltså oh my god, okej. Vad kommer vi upp till för den här induction? Då är vi 149. Och sen här, 10 000, 188. Åh, jag ångrar mig, alltså jag ångrar mig. 211, okej. Men nu börjar vi, men nu har vi inga pengar kvar. Det var alla våra pengar liksom. 222 för den där. Vi får göra turbo, sportturbo. Det är den vi har. 12 000. 214, det är alla våra pengar. Alltså det här, allting är spelat så dyrt. 214, det ger så mycket. Vi vill ha saker som ger mycket. 216, nej. Vi behöver mer, alltså 215 för liksom 7000. Nej. Här då. Okej. Okay. Oh. We can always add more, especially if you want to win. Alltså jag vet inte om vi kan det. Vi har liksom rätt så slut på pengar här. Bara säger det. Suspension road, ja, men det får bli en vägbil då. Eller hur? Eller för sig. Jag vet inte. 231, alltså den blir mycket snabbare för tronen för road, men alltså eftersom spelet är som det är, vi kommer säkert behöva åka lite offroad, ni vet. Jag vet inte hur vi gör. Kanske låter det vara basic suspension då. Eller så låter pro suspension vara så här då. 5000, jag vet inte hur vi gör. Ja, det är svårt med vänner. Det är svårt. Okej, vi gör så här då. Okej, vi är uppe helt punk, men vi har en bil på 222. Alltså basically typ 10 högre än det vi hade innan. Oh my god, mina vänner, vad har vi gjort? Jag skäms. Men vi har en fet golf. Det här känns som en bra första bil. Vi får se. Jag är nyfiken nu. Ifall vi gör så här, all my rides. Hoppa in i den här. Swap. Hoppa in i den. Buy and sell. Hur mycket ska vi få för att... Får vi bara 54 000 för säljaren? Vi köpte det för 50 000 och vi har lagt alla våra... Jag kommer svimma. Jag kommer... Vad har jag gjort? Vad har jag gjort? Alltså?